Så mina vänner, ni har sytt era sidsömmar. Vi ska sy ihop kort sidan precis som vi gjorde på ytterbiten. Men, här är ett men. Ena sidan syr ni rakt över, fäst och bön i slutet. Men, andra sidan, där måste ni lämna en liten öppning. Så vi kan vända ut och in på hela skålen sen. Så vi slipper ha en massa sömmar inuti. Så att ni syr lite i början, lite i slutet och har öppet mitt i. När vi har gjort det ska vi ta skålen med rätsidan utåt och lägga den rätsidan mot foderbiten. Så vi stoppar in skålen i här. Kortsidorna, sömmar här, ska stämma överens. Vi lägger dem så sömmarna möts. Sätter en klämma. Gör likadant på den sidan här. Och sen gäller det att de ligger kant i kant hela vägen runt. Ni sätter lite klämmor. Jag brukar sätta de som är lite med lite smalare spets ner till. Sätter jag här i hörnorna. För då vet jag att det är en hörna. Och när man syr så får man hålla lite mer. För det blir lite svängt annars. Så att ni klämmer runt om. Sen syr vi en söm. En kvarts inch ner. Och det har jag gjort på den här. Så en kvarts inch ner runt om alltihopa. När vi har gjort det så ska vi försöka vända den. Genom det här lilla hålet. Och då tar jag tag i innerbiten. Ju större hål man har, ju lättare är det att vända. Ju mindre hål man har, ju mindre söm blir det att sy på insidan sen för hand. Eller om man syr den på maskinen, vilket ni får välja själv. Men den ska vändas genom hålet. Jag tror du hade litet hål. Jag hade litet hål. Men allt funkar. Envishet, det brukar vinna. Titta här. Här kommer den. Skålen. Har vi här. Hålet vi har här nu. Antingen här viker vi in själva sömsmånen från båda sidorna. Och här får man då välja. Antingen så ser man ihop det för hand med små stygn, kaststygn runt kanten bara. Eller så lägger man den i symaskinen. Och så syr man en liten söm ända ut i kanten som gör att du håller ihop den. Snyggast absolut att sy för hand. Men tanken är väl att ni ska ha grejer i era skålar. Så då ser man inte det om man ser dem på maskin. Så att jag brukar sy på maskin. Jag tycker det är smidigast. Här ska vi nu vika fodret över kanten. Så att vi har kvar en bit av det på utsidan. Viker ner den. Ni drar det liksom ner så ni får den som ligger mot kanten. Sätter klämmor. Igen, runt omkring. Och sen syr ni en stickning i kanten precis nedanför själva fodertyget. Och då tar vi fram modell nummer 3 här. Här har jag sytt och den ligger precis i kanten. Och ni får även en söm på insidan då, så tänk på om ni har olika färger om ni vill ha så det stämmer överens. Och när ni har sytt den sömmen och ni har sytt ihop den inuti så är er bok inte klar. Inte klar. Hörna. Nej, just det. Enligt mönstret är burken klar nu. Mm. Men vi har faktiskt gjort som man gör på ett annat mönster. Att vi syr av hörnen. Det vill säga där ni har er söm som ni har sytt som markering från början. Där viker vi hörnet. Syr från där själva
bindingkanten kommer och ut och tillbaka. Jag har kört fram och tillbaka så det blir 4 sömmar så att det håller. Och så har jag gjort på alla hörnorna. Och det innebär att du får en skål som faktiskt håller lite form. Om ni tittar på denne, nu är den ju inte tillstruken och den är inte sydd. Men den får samma, det blir liksom samma funktion att den blir liksom rund om inte man syr av hörnen. Men man får en lite mer skålformad där. Och här är det mönstret som vi har använt och fått tipsen av att man syr av hörnen. Och där har man då 3 olika storlekar att sy. En liten som är lite mindre än den här. Den som är mellanstorleken. Vi har tyger i den. Man kan ha mönster i den, man kan ha precis vad man vill. Men den är väldigt bra att ställa sina mönster. Och sen finns det en som är jättestor. Och sen finns det faktiskt en bonus att man själv kan göra sin egen storlek. Där är en uträkningstabell med. Lycka till!